Hallå, det är jag igen, Fredrik Brink. Hallå, jag tänkte att det skulle vara en bra video just nu. För att jag och min kompis, vi ska spela Black Ops 2. Vi ska spela zombies. Men ni får bara tänka så här, okej, okay? Jag säger det i förväg. För att han vet inte om jag gör en video nu. Han vet inte om att jag ska snacka engelska just nu. Han vet inte om att jag ska spela in någonting. Han vet inte någonting. Men allt ni kommer att höra just nu, det är Maj snackar i bakgrunden med honom. I engelska. På grund av att jag försöker trolla honom. Så i slutet av denna videon ska ni få höra att jag trollar honom. För att jag har hållit på, jag tror att det är en vecka. Jag har ljugit för honom och sagt, "Hey dude, I am English." Och liksom snackat det på engelska hela tiden. Men han är svensk egentligen. Så vi har snackat engelska hela tiden, jag och han och alla hans kompisar tillsammans. Alla vi har snackat engelska och sånt. Och ni kommer höra mig snacka engelska. Så ni kommer bara höra mig i bakgrunden snacka engelska. Så, jag vet inte, men det kommer ta ett litet tag för honom att komma in. På grund av att han ska spela GTA 5 en liten stund. Men jag ska fråga honom. Jag ska fråga honom, så tack, om han kan starta BO2 nu för att han spelar GTA. Och jag har ljugit om att mitt GTA går till sönder, men mitt GTA är där. Ni ser det här. Ja. Jag har spilt lite. Jag har spilt energidricka på det. Det är typ alla de här spelen som är där. Alla de där spelen har jag spilt energidricka på. Typ allihopa. Jag har bara typ splattrat över allting. Bara så ni vet. Så ska jag göra det den här videon. Jag ville bara berätta det, okej? Okay? Jag vet inte hur lång den här videon blir, men den blir så lång jag bara kan. Och jag hoppas att den här videon blir som den förra. För att den förra var fucking en halvtimme. Eller 28 minuter. Och jag vill att den ska vara fucking dubbelt så länge. Alltså. Vi kör på nu. Så startar jag min sko här. Du vet. Fucking 1 miljon varor här för fan. Det är värsta verktygen här man har för att bli en riktig jävla YouTuber. Kolla. Till och med Nike. Nej, ska jag bara. Men då startar vi. Hey dude. Man. Wait. Do you hear me? Wait. Yeah, hey, start Black Ops 2 now, please. Yeah, good, good. So we can play zombies. Just so you know, I'm going to record this, so you're going to be on YouTube, just so you know. But they're not going to hear you, just so you know. They're just going to hear me talking bullshit and just do some shit. Shit, what I have, high volume. No, they cannot hear you because I'm recording this with my telephone, so yeah. So yeah, but I just want to if we're going to play, I just want to do you and me, or yeah. Yeah. No. Yeah, good. And I'm going to tell you something in the end of the game and in the end of the videos, yeah, so you know. Yeah, but I'm just going to tell you something in the end of the video. I don't know how you're going to react of it. But I don't know if you're going to be angry or just laugh or just something like that.
But you're going to know it. Just wait on it. But I can spell my YouTube account later on when we have played a match zombies and all of that. But I just want to tell you something. It's not so important, but for me is it. For me is very important, or not so important, but yeah, I don't know. I don't know. That is how you take it on this shit. I don't know. But if you take it just hard, I just going to say, don't worry. It's not so hard, but I have just done something stupid to you and your friends, so yeah, I'm just going to say that. That is all I'm saying. I ask giving you some clues what I have done to you and your friends. But join me, please. Join me. Yeah. Okej, jag har mutat min mic, men ni måste säga att jag är jävligt bra på detta skitet som jag ska göra nu. Kom igen, ni måste säga det. Men nu börjar jag prata engelska här igen och nu börjar jag sätta på min mic igen här igen. Kom igen. Ni måste fucking gå med mig på detta nu. Och skriv i kommentarerna. Fuck alltså. Det är cool. Ni som går i min klass eller min skola. Fy fan, säg att jag är fucking bäst. Annars ska ni fan till mig få se. Nej, eller jag skojar bara, men jag är fucking bäst alltså. Yeah. I have just started my mic. I just muted my mic because I'm going to talk about something in to my parents, if you know. But dude, join please, come on. What are you doing? You're still playing GTA. GTA, I mean. You're still playing GTA 5. Alright. Hey dude, it's just going to start a mini game. No, but I talking to my phone or my views or my guys in this video or my peoples or my friends or my homies, if I can say that. I'm just starting because I'm waiting on you. So I just start a little bit. You can join after. So yeah. Oh yeah. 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 Good. Hey dude, join. What? What did you say? What?
What? But my what, dude? My video. Fuck you, book. Please, fuck you, book. Just this time, please, fuck you, book. But fuck you, mom. Not in that way, but just this time, please. It's because my video, please. Fuck, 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 fuck. But I say fuck she. Yeah, but yeah, all right, yeah. 20 minutes? Are you fucking serious? Yeah, bye. Okej, vet du vad han sa? Vet ni vad han sa? Han sa fan att han skulle gå och läsa en bok. Och då, alltså, oh my god. Alltså, så. Och så skulle han göra fucking 20 minuter, seriöst. 20 minuter. 20 fucking minuter. Ja, då får jag göra två videos ska jag tala om för dig. Det är bara det jag säger. Okej, då blir det väl ingenting i denna video där. Jag trodde att detta skulle bli en rolig video, men alla mina videos fucking dör ju plötsligt. Ja, fuck him då, det blir bara en vanlig helt jävla fucking zombie. Åh, jag hatar att ta skit helt. I am good as fuck, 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 fuck. Men ja, jag trodde att det skulle bli roligt denna jävla fucking videon. Eller rolig denna videon. Men där fick ni i alla fall höra mig prata lite engelska. Ni som aldrig har fått höra mig prata engelska förut. Och då kan ni fucking visa denna videon för min fucking engelska lärare. Eller så gör jag det själv och så ska man få se att jag är grym på att prata engelska. Alltså, visst är det så här ni som går i skolan och ni som vet om att hur det är på prov och sånt. Ni som har gått i skolan mer än kanske 10 år. Jag vet inte. Men visst är det så här, när man har ett prov, eller när man inte har ett prov och man ska göra en sak, typ som om vi säger om att jag ska skriva kanske 300 ord eller kanske 500 ord. Visst gör jag det hur jävla enkelt som helst. Men sen om jag ska ha ett prov då har jag glömt typ en tredjedel av allt det. Eller har jag fel? Så tycker jag att det är i alla fall. Jag får bara dåliga vapen just nu. Ja. Och det där var inte ens ett vapen, men okej. Jag köper på den här saken då. Ja. Speedcola. Speedcola, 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 speedcola. Och dick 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 on a big dick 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 dick
Ni ska inte förrädda mig. Inte idag. Inte imorgon heller. För att imorgon ska jag inte ens spela, så det är så. Fucking, vi har långa dagar imorgon. Vi som går i sjuan. Eller sju, va? Ja, just, ja, jag går i sjuan. Jag glömde det. Nej, jo, jag går i sjuan. Eller ja, jag går. Jo, nej, jo. Ja, är du med ut? Jag går i sjuan. Det är jag som är lite seg. Någon gång får man väl vara seg, eller? Har du något emot det, eller? Ge mig något bra vapen någon gång. Inte för att hämma inte är bra, men... Det är faktiskt sämre än det jag fucking fick in mig, för fan. För även 7, det säger jag. Eller den är bra så sett, men ja. Okej, den är bra. Jag bara skämtar, den är grej. Hade jag dött där då, fy fan. Nu är det hundar. Små vuxingar. Små fina, små, fila, feta, döende hundar. Vad döende hundar? Helvete. I'm shooting just tre skott på grund av att de dör mest av det. Muxenu. Maximo. Jag kommer bara spela så långt jag bara orkar och så långt jag bara kan just nu. Sen ska jag se hur långt videon orkar och hur långt videon kan. Så ska jag spela in lite bots mot mig. Alltså botta mot mig. Helvete. I'm not even aiming and I'm shooting you. Nuke town. Nukes for days. Wahoo. Nukes for days. Wahoo. Vad helvete. Man blir snurrig. Okej, jag bara leker runda lite grann här nu. I sängen. Okej, allting är möjligt här. Men du. Okej, ja du. Nu kör vi någonting annat. Gött. Det gick snabbt. 138 kills. Så roligt. Så jävla roligt. Jaha. Ja, tack så mycket, det var allt för videon. Ses nästa video. Nej, ska jag bara. Jag skulle spela lite multiplayer också, ja. Och killen har inte kommit tillbaka heller än. Mm. Jag spelar en bot match. Sen ska jag köra, sen låter vi videon löta svara. Och sen får jag göra en ny video sen när han har kommit tillbaka och då säger jag de reglerna igen och bla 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 bla. Och så, ja, får vi se hur det går. Custom game, open, closed, bots, man får göra så. Nej, så säger vad det. Så, ska vi se, ska den bara ladda som fan. Ja. Okej, vi ska ta en bana där det inte är så jävla så mycket ljus. Och så ska jag fixa till min klass lite grann.
Okej, okay, perfekt. Jag ska... Jag vet inte. Ska vi göra lite snipermontage? Nej, ska jag inte göra. Men jag vet inte, ska jag ha... Ska jag vara någon där det är så ljust eller ska jag vara någon där det är mörkt och sånt? Och... För att jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte. Ah, jag vet inte. Vi tar Ajak, så. Så. Och så tar vi... Vi tar inte någon sån här tuttebyn, vi tar vi tar gag. Gag, gag. Gag, gag, suck my dick. Gag, gag. Gag, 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 gag. Oj, vänta. Ja, jag visste det. Jag hade glömt någonting. Ja, då kör vi då. Gag, gag, suck my dick. Everybody suck my dick. Ja. Det gick. Okej, okay, ja, det gick ju bra. It hurting my feelings. What are my feelings? Vad är snipermontaget det då? Var är allihopa? Nej. Yes, quickscope. Nej. Vad fan? Vad tänker jag? Fuck you. Fuck you. Suck. Nej, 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 nej. Kik. Så. Jag vet jag satt ut min mobil men skitsamma. Jag vet att jag sa att jag kanske skulle spela med min kompis idag men det blev inte. För att han orkade inte, för att han var för trött, för att han kom hem igår klockan 2. På morgonen och för att han var i United Kingdom, alltså UK. Så han kom hem igår, eller i morse, klockan 2. Och ja. Ja. Så var det. Detta var inte roligt ju. Se. Det var inte roligt. Fuck snipermontage. Okej. Okay. Exakt. Fuck you. Hur fan kan ni vara så jävla grymma helt plötsligt? Igår var de inte så grymma. Måste jag säga. Det var de inte. De sög skit igår. Och idag suger fan jag. Nej herre. Nej herre. Inte en chans. Inte för fem Sven. Fuck you. Slänger så. Så. Ja, exakt, han är klar. Nej. Yes! Kände en nonskåpad. Oh dude, you back, yes. Hey dude, you hey, I don't know if you can join me in my bot lobby. In my lobby. But you was not away for 20 minutes if you said. I having a bot lobby, just so you know. Hold on.
You mean letters? Yeah, I'm understanding a little bit of Swedish, just so you know. Wink, wink. No, I know I have on closed. Because nobody is going to join right in the match when I'm playing. So that is why. If you want me to, I'm stopping this match right now and we can play zombies together. Fuck you, man. Fuck. Okay. Laugh out loud. Why? Lol, it's meaning laugh out loud. Oh, it's you fucking retard fucker. I hate eating bots very much. Yeah, because if you're not hearing that in their names, they have aimbots, just so you know. Because when you, if you have seen on the kill cam, when you is in a private match, and you have a sniper and the bots have a sniper, he just snipe you right in the head, and he can non-scope you, he can quick-scope you, he can do everything just to shoot you in the head, and then that is very annoying, and they never miss any shots they are shooting, so yeah. My aim suck. Coming straight from the underground. Fuck you, cat. Shut the fuck up. I hate my cat, serious. He just wanted to... It's just want to go in and go out of my room all the fucking time, and she never stay in my room. She just going to out and in and out and in and out and in. I fucking hate it. She's very annoying. Please shut the fuck up, cat. She. Yeah, it's very annoying. Like I said yesterday, or like I said, suck a load of dicks, bitch. Please, just for me. Yeah, I love my cat too, but when she just want to go in and go out of my room all the time, she's very annoying. Yeah, exactly, because she never stays a long time in my room, she never stays a long time outside my room, so it's in and out and in and out all the fucking time. And when she's scared, or if I scaring she just want to out, and she don't want to come in, and she just going in and out, like I said, and yeah, she never stops. And when she need to pee, she pee. Oh, a C4 right to my ass.
They moy that headshot though. If you want to, I can say that I'm going to say in the end of my video. Do you want to hear it? Yeah. Hi, jag är faktiskt svensk, helt svensk. Jag har typ trollat er hela tiden. Så hi på dig. Ja, jag är helt svensk. Jag är faktiskt en... Men jag har faktiskt en YouTube-kanal, eller kanal. Men jag är svensk egentligen. Jag visste inte. Jag var jävligt rädd egentligen att säga att jag var svensk egentligen. För att jag egentligen ville jag vara engelsk och sånt. Jag har alltid velat vara engelsk. För att jag alltid velat bo i England. Men... Du måste erkänna att jag har jävligt bra engelska för att egentligen inte vara engelsk. Och jag är egentligen bara 14 år, så... Men ja, jag är inte engelsk, det är bara det jag säger i alla fall. Så, där fick alla av mina tittare till och med veta det. Och till och med du fick ett litet, en liten troll på dig om du aldrig blivit trollad förut. Det var mitt längsta jävla troll jag någonsin har gjort, seriöst. För jag visste inte hur jag skulle säga det, jag visste inte när jag skulle säga det, seriöst. Det skojar jag inte. Så, ja. Tackar. Men jag... Egentligen har jag inte egentligen gjort så mycket för det. Jag är svensk, jag bor i Skåne. Jag har mamma och pappa, båda två svenskar. Jag har en lilla syster och en stora syster. Jag är själv en stora bror för att jag är 14. Min lilla syster är 11 månader. Min stora syster är 17. Eller 18 ska hon bli detta, nu nästa vecka. Efter denna vecka.